Ser ni här vad tunt det här paketet är nu? Alltså det är ju ingenting. Det är ju... Hej och välkommen till min kanal! Jag kommer försöka blanda upp kanalen med både lite längre klipp och som idag ett lite kortare klipp. Och ett kort klipp kan vara som idag då, ett kitchen hack som jag ska visa. Och idag ska jag visa hur man fryser in köttfärs på ett väldigt effektivt sätt med hjälp av en vakuumförpackare. För att när man fryser in någonting i våra vanliga hemmafrysar så brukar det ta ganska lång tid och man vill verkligen att det som man fryser in ska gå snabbt så man undviker den så kallade infrysningsfasen eller cellsprängningsfasen i infrysningsförfarandet. Och det är alltså när vätskan i cellen, i köttet, kommer ner mellan 0 och minus 8. Så expanderar vätskan när den fryser till och bildar stora iskristaller. Då kan man alltså spränga den här cellen, vilket gör att när du väl tinar upp den här sen så kommer köttsaften helt enkelt att rinna ut. Så hemligheten med att frysa in ett kött i en hemmafrys är att ha så tunna paket som möjligt. Och köttfärs går ju verkligen att göra tunt. Så nu ska jag visa hur man gör. Häng med! Så där. Då har jag tagit fram en vakuum packare. Jag har tagit fram en vakuumpåse. Och jag har en blandfärs som jag köpte på kort datum. Så det blev lite billigare. Lite mer miljötänk. Så slipper vi det här med matsvinn. Och det tycker jag är ganska bra. Jag tycker det är väldigt bra. Och min metod här nu som jag ska visa är att jag ska vakuumpacka det här köttet utan att röra det, faktiskt. Och dessutom så använder jag mig av den datummärkningen som redan finns på förpackningen. Så slipper jag skriva någonting på paketet sen när jag fryser in det. Så har jag något form av hum om när den gick in i frysen. Så kan jag liksom veta när jag ska ta ut den igen innan den blir för dålig i frysen. Så hemligheten här är framförallt som jag sa att man ska frysa ner någonting väldigt snabbt. Samma sak gäller också när man ska tina upp det. För att den här infrysningsfasen eller cellsprängningsfasen finns också när man tinar upp någonting. Och ju plattare ett paket är, desto snabbare går det ju att tina upp det också. Och därför är det viktigt då att allting ni fryser in också ska vara platt när ni tar ut det och tinar upp det. Så jag ska visa nu hur jag gör. Helt enkelt. Jag börjar här med att skära loss och skära runt plasten. Så att den fortfarande är kvar i förpackningen. Och jag låter den ligga här. Sen så lyfter jag in den i plastförpackningen. Så här. Vänder på paketet. Och lyfter bort plastförpackningen. Och jag har alltså inte rört köttet överhuvudtaget nu i och med den här hanteringen. Nästa steg. Vakuumpacka köttet precis som man gör i en sån här. Och då ska vi se här. Nu kör vi här. Nu låter det lite grann. Sådär. Nu har jag fått ut all luft. Och nu kommer vi till den här lilla hemligheten, eller vad jag ska kalla det för. Och det är egentligen ingen hemlighet alls. Du ser här att vakuumförpackningen är som en liten klump, precis som den var när jag köpte den. Så. Nu kommer vi till det fina. Fram en kavel. Och pressa ut köttfärsen så tunt som det bara går i förpackningen. Och nu valde jag en ganska stor påse här, så att jag kan ju verkligen få ut det här tunt om jag vill. Nu ska vi se här. Och så mycket luft som möjligt ska man försöka få ur. Det finns alltid lite luft kvar i en sån här, i och med att det inte är en riktig vakuummaskin som man har på krogen till exempel.
Men det här gör ju att paketet som jag sen ska frysa in blir otroligt tunt, verkligen. Och det är riktigt nice att se hur fort det går att frysa in. Och samma sak om jag behöver köttfärs sen. Då går det ju otroligt fort att få det här tinat. Jag brukar bara lägga det i lite vattenbad, ett kallt vattenbad, så har du tinat köttfärs på noll tid. Och kolla här nu, ska jag visa. Ser ni här vad tunt det här paketet är nu? Alltså det är ju ingenting, det är ju lövtunt. Dessutom, förpackningens datummärkning är kvar. Det här går naturligtvis att göra med en vanlig påse också. Så att man behöver inte vakuumpacka, men jag tycker det är enklare att bara köra en vakuumpack och sen kavla ut det. Och det ser, det är ju lövtunt. Och ni fattar hur snabbt det här kommer frysa in. Och hur snabbt det kommer tina upp när ni väl behöver den köttfärsen. Så det här var mitt lilla kökshack för den här gången. Så att jag hoppas vi ses nästa gång. Och prenumererar ni inte redan på min kanal, så gör det. Den här knappen, gärna klockan, så ser ni när jag skickar upp nya grejer. Så ni får lite uppdateringar. Så ses vi nästa gång. Ha det bra, hej!